Vi har en till, Milica, här. Okay. Hon är en solist inom pianovärlden, musikvärlden. Nu kommer musik. Ska vi börja med vad vi har gjort tillsammans först? Ja. Sen kan jag berätta vad jag gör annars. Alltså jag spelar, förstås. Jag Solister på piano. som kammarmusiker, solopianist och lite spelade jag också för dans och sådär. Så började min karriär här i Sverige. Men sen studerade jag också kulturpolitik och management. Och började med att organisera konserter också för andra människor, inte bara för mig själv. Och varför kulturpolitik? För att det gick inte så bra. Och i den här djungel av politiska policies, så att säga, regler och allt möjligt, så tänkte jag mig, vad missar jag? Varför förstår jag inte? Vad är det som händer här? Så jag tog alla de kurser för att fatta. Och så för att kunna analysera lite. Och min masteruppsats, jag läste kulturpolitik i Belgrad. Där har de en fantastisk kurs på konstuniversitetet som styrs, som är introducerad och under uppsyn av en väldigt känd världsnamn, alltså en professor som heter Milena Dragicevic-Šešić. Hon är en medlem av fåtals vetenskapliga akademin genom hela emeritusprofessor och med många medaljer och allt möjligt. Så hennes kurs pågick i ett år och där samlade hon olika kulturarbetarna från alla möjliga områden. Alltså, vi var ju satt i samma klassrum med de som skriver, författarna, skådespelarna, dansarna, teaterfolk, teoretiker, forskare. Alltså. Och det var ju väldigt givande intressant. Så min arbete handlade, slutuppsats handlade om så kallade instrument av kulturpolitik i Sverige och hur de påverkar musikalisk eller musiksituation, klimat här. Varför musikundervisning ser så som det ser ut, varför scenen ser så som det ser ut, vad tycker svenskarna om sin kultur, om sin musik, hur vårdar de sina musikaliska traditioner och så vidare. Och sen efter det organiserade jag i 4 år i rad konferenser om hur man utvecklar publik för musik, klassisk musik specifikt, eftersom den håller på att tappa sin stadiga publik. Och det händer samma sak med alla klassiska teater. Kreativa analoga yrken. Yrken. Eller liksom, det heter alltså, i vår kulturpolitisk språk kallar vi det för hög kultur. Det betyder inte det bättre kultur med andra kultur, utan det är traditionell, europeisk, akademisk kultur som nu dags är i krisis på grund av att det finns inte gott om publik där ute på scenen. Inte att den är inte konsumerad eller älskad av så att säga konsumenterna. För att och den disciplin som jag har ägnat mig åt heter audience development, eller vi säger på svenska kulturutveckling, fast första gången jag nämnde det för mina musikaliska kollegor så sa en av dem, ja men publiken behöver inte utvecklas, det är vi som, ja, så det betyder inte att publiken inte är utvecklad inombords så att de är dumma eller inte bildade, utan det är samma som när man pratar om ska vi säga hund- och kattpsykiatri. Det betyder inte att någon lägger en katt på soffan och frågar den att berätta om sin barndom, utan vad man gör är att man utvecklar eller arbetar med dem som är auktoriteten här. Liksom inte själva
kunden eller liksom konsumenten, utan hur vi serverar kultur. På vilket sätt kan vi producera bättre förhållanden med publiken? Hur kan vi främja vår genre eller vår konst, art? Vad berättar vi till dem och hur vi... och så, jag kan prata jättemycket om publikutveckling, men det kanske är ett samtal för senare. Nu ska jag säga vad vi har gjort tillsammans. Alltså. Vi känner varandra ganska lite djupt, alltså, båda två montenegriner. Precis, genom vår släkt, genom våra ursprungar och genom min man som är svensk diplomat. Och han träffade dig först. Men våra fader, alltså fars, de var vänner. Alltså just det, våra familjer känner varandra ganska bra. Så jag visste vem Jelena var, men jag har inte träffat henne personligen. Första gången träffades vi på Skavsta flygplatsen, kommer du ihåg? Var det så? Nej. Just, vi stod i samma kön och det var bakom mig och så tänkte jag tror att jag vet vem den är, men jag ska inte hoppa på henne för jag tycker inte om att tränga mig på kända människor och liksom jag vet vem det är. Så att det var du som kom fram, så det är Milica, eller hur? Då kändes jag liksom att jag ignorerar en människa som känner mig. Men sen började vi prata och vi kunde inte sluta. Ja. Och år 2016 organiserade vi tillsammans en jätteintressant liten konsert, eller 2 konserter. Jag bjöd mina 2 kompisar som är pianister från Belgrad och de spelade duo eller duetter. Natasha Spacek och Milanov, det här är första namn. Vänta, vi ska se. Var det Anna eller jag vet inte. I alla fall, vi delade deras program. Natasha Spacek är aktiv klassisk musiker och hon samarbetar i kammarmusik och sådär i en kvartett och med andra pianister. Hon är professor på en av de mest berömda musikaliska skolor i Belgrad. Och hennes elever tävlar och får priser och allt, och hon är också framgångsrik jättemycket. Men intressantast av allt är att hon har fantastiska initiativ till intressanta program. Så hon hittade ballett Cipollino, det är en rysk anpassad musik det är det kallas för applied music, vad heter det på svenska? Tillämpad. Applied, det är som applied arts, som hantverk inom andra konst eller design. Så det här är musik som är anpassad till någon annan medium. Det är filmmusik och tecknad filmmusik. Så det här är en tecknad film, rysk tecknad film. Första konserten som de har spelat var ju i gallerian, Steinway-gallerian, där de säljer musikaliska instrument, och de hade förut, jag kommer ihåg, man fick tillgång till deras bästa instrument på en litet scen. Och där visade de, det här är affisch. Där visade de och förklarade för barn. Vi samlade barn som jag undervisade i piano och andra som vi kunde liksom sprida ord till. Att komma och lyssna hur de 2 spelar hans partitur till den här tecknade filmen. Plus att vi visade på skärmen själva tecknade filmen. Och så förklarade vi hur man skriver musik för någonting som ska pågå jämt, alltså kontinuerligt, och hur viktigt det är med, som vi sa, med timing, och du sa dina sceneffekter måste vara tajmade, måste koordineras med scenario. Och det är samma här, alltså den som dirigerar måste titta på skärmen själv, för att händelserna där uppe, de bestämmer om tempo, om när effekterna kommer och så. De 2 har spelat och barnen bara så liksom stirrade på den där skärmen. Och, det var jätteroligt att se vilken effekt det hade på dem.
Det låter nästan som stumfilmsperioden. Det är precis så. Precis. Det är så man skapar musik för filmer. Så det som vi ser på, när vi tittar på stora actionfilms, alltså, skapas på samma sätt. Men, och musiken är skriven av väldigt berömd rysk kompositör som heter Khachaturian, men inte Aram Khachaturian som är välkänd balettkompositör, utan det här hans syskonsbarn heter Karim Khachaturian, för de båda är germanska, det är germanska namn. Ja. Och här är de två, jag kan kanske se om jag får lite ljud. Vad bra. Här kan ni höra en del. Alltså. De spelar fyrhändigt förstås. Just det, var de också spelade då. Hör ni någonting? Ja, ja. Och så någon springer där uppe här, liksom jagar någonting. Och Kristina. Och jag kan låta det, alltså, Gå precis. sitta här och ni kan ju njuta av. Sen andra konserten var något helt annat, det var på ABF. Där spelade de två komponerad serbisk Just det. klassisk Och det var musik. Golemovic, eller hur? Det var just det, En av Golemovic. dem, Plus jag har också programmet där på andra sajten. Srđan... vi ska läsa det efteråt. Okej. Och så går det. Jag kan ju Och det var jättefint. föra måste det jag lite säga. framåt så att kanske en mer dynamisk bit. Det är illustrativ musik alltså. Man kan till och med känna vad som händer. Man kan visualisera. Vad där, just det. Man får känsla. Alltså, Ja. går Ja. den, Och det smyger finns den, alltså eller? chase och sådana där scener där det är jättespännande och barnen var verkligen förtrollade. Nu blir det någon kaos på. Springer de. Någon jagar någon. Någon jagar. och sådär. Alltså musik verkligen förstärker alla scener. Förstås. Då, När jag tittar på alltså, liksom skräck eller actionfilmer, jag brukar faktiskt göra så här ibland. För att musiken gör det mycket värre. Alltså jag gör så här, jag orkar inte lyssna. Ja. Och de vill verkligen betona att det är så läskigt. Och det blir ju läskigt med musiken. Men ibland så gillar jag om jag är på bio till exempel. Jag är lite så här, älskar att multitaska. Och då tar jag Shazam-appen. Om jag gillar någon musik, alltså filmmusik. Ja. Då öppnar jag Shazam och typ så här. Jag vill fånga musiken för jag gillar musik, alltså älskar musik. Och det är ett jätteviktigt moment, alltså eller det ger ett annat liv till själva filmen. självklart. Vi diskuterar ganska ofta hur mycket bra eller dålig musik kan förbättra en film eller förstöra det totalt. Ja Alltså. men precis som skådespelare som vi pratade om nu. Ja. Till exempel Lord of the Rings har, alltså utan musik, det skulle vara hälften så bra. Ingenting, Ja, precis. eller hur? Ja. Och sen å andra sidan när du tittar på de där produktionsfilmer, Hallmark eller någonting om den lyckliga uppsminkade liv, alltså musiken är liksom kill me, give me a pistol. Och sådär, det känns liksom, kunde det vara värre. De köpte det förmodligen från nätet. Ja, det finns speciella kompositörer som är tonsättare som sitter där och skriver sån musik i meter. Alltså, och så, Precis. ja. Men får jag fråga någonting? Ja. I samband med AI, för jag hörde också att det tar ju noll tid att fixa musik till filmer. Vad händer då med riktiga konstnärer, artister, alltså ni som kan? Jo, men riktiga filmer, musiken är inspelad i en stor studio och den är inspelad av en riktig orkester. Men de gör det med hjälp av AI, alltså det är en software, det är ett program som gör hela den där grejen. Så det är kanske nu, men jag tror att
rika, stora produktioner vill fortfarande ha Ja, levande absolut. Det tror jag föreställningar. också, men jag hörde också att de tillämpar det mer och mer. Ja, det Stora stämmer. debatter. Vill göra, Det är stora debatter om det nu inom konstnärsvärlden. Det är en stor etisk det är fråga. en Ja. stor etisk fråga och jag är också old school. Jag skulle satsa mer på något som är mer autentiskt. Alltså, så att jag vet att det här är ingen copy-paste-grej utan det är verkligen ditt eget. En nyhet nu ska jag berätta. Min kompis, jag förbereder en ny konsert med mina kompisar som vi ska spela på Budva teater. Och en av styckena som vi ska spela ska bli skriven av serbisk jätteung tonsättare och professor på Musikakademin som heter Draško Adžić. Och han skriver för film. Och han är engagerad mycket alltså utomlands. Och sin sista film som han skrev till, en av de sista, musiken är en dokumentärfilm som fick pris i Sundance Festival. Wow. Just nu, 2 veckor, för 2 Wow. veckor sedan. Alltså, Super. det handlar om, det är en dokumentärfilm om, han har berättat Det har jag idag hört. för mig om någon mountain, to take the mountain, Ja, någonting sånt. sådant, Ja. kommer inte ihåg, om någon ekologisk katastrof som var nästan på gång som man har förhindrat i sista moment. Alltså, Jag tror han var väldigt fin människa, social- ung människa, Just det. blyg människa, Ja. precis. Ja. Draško är min kompis, liksom jag kände honom när han Ja, var okej, 2 år bra, gammal. bra. Så han ska skriva för oss också. Jättebra. Tematiskt, alltså vi bad om en särskild fack. En riktning. Ska vara, just det. Och, Och vad så, var riktningen? Vad var fack? vår konsert kommer att handla om, det heter sommarreflektioner. Aha. Så det blir mycket om vatten, fåglar, båtar, Naturen. så här, Ja, precis. värmen och sånt. Så vi ska spela impressionistisk musik, Debussy och, såna, och lite nudags nya autors. Alltså jag spelar lite svensk musik och så spelar jag en stycke av Liszt. Och så fick vi också i uppdrag av av festivalens, vad heter det, organisatörer, Ja. just det, att spela en montenegrinsk Mhm. stycke. Så jag pratade med Senad Gacic. Okej. Han är en ung, eller inte ung längre, han är ganska så här, jag ska säga, i min ålder. Vi fick en sevdalinka, det vill säga, ni vet vad sevdalinka är? Ja. En sån patetisk, melankolisk, långsam ballad om någonting väldigt trist och Vem ska sådär. Så sjunga? hur ska vi knyta ihop det här med vårt temat? Ja, men det kommer ifrån, alltså Från värme. nej, den är ju, как ska jag säga, inspirerad av en riktig sevdalinka som är sjungen av Ksenia Cicverić, väldigt känd montenegrinsk Podgorica-sångare ifrån gamla tider. Ja. Och så eftersom det är Podgorica så det är mediterran och så knyter ni ihop så berättar någonting. Tänk på något. Så, det blir ett uppdrag att liksom väva det in på något Är det sätt. 4 händer eller? Det är lite 4 händer, lite solo. Och samtidigt så ska vi visa slider av min, vad är hon till mig, kusin Maja Đurić. Hon har en serie av fina Just slider det, av fotograf. Bland de havet finaste och fotograferna. båtar och sådär, sommarhimmel och sådär. Ja. Och då blir det så att säga två medier samtidigt, vadå? Både audio och visuellt. Just det. Okej, multimedia. Multimedial, eller dubbelmedial. Så att, Okej, bra. det är första Har konserten. ni börjat redan repetera? Varje för sig, men sen sista månaden eller 2-3 veckor innan sitter vi tillsammans. Är det och- jobbigt att Nej, repetera när du dubbla är händer? professionell så är det, Det är bara att köra. absolut inte. Det finns musiker som är så rutinerade att när de spelar sin del så hör de. Till exempel så Aha. övar man
när man ska spela med orkester, just det. du kanske får någon liten repetitor på andra sidan, så när du lär dig din del, din Då hör du stämma, resten, ja. då sätter han sig vid andra piano och spelar för dig orkesterparti. Men de bra musikerna hör det och Redan. de har hela musiken som en, så att säga, Ja, de hör paket från noter. inuti i hjärnan. texten. Okej. Och med ny musik som man aldrig har spelat eller Ja, hört, ja. det är mycket svårare förut. Men vad man gör är man spelar in den andra stämman och så övar man tillsammans. Egen. Okej, ja. Så liksom man mimmar, så att Just säga. det, så Simulerar ja, den precis. andra. Det är som med röster i princip när man sjunger i kören. Så alla kan sina stämmor. Det är liv, det är allt, det är sopraner. Alla har sina stämmor. Och då, Men det måste säga mycket lättare med sjungande. För det är att, lättare, men det är samma princip. tänker jag. inom att det är din egen produkt ifrån din kropp. Men när du gör så här, det kommer en moment där du, speciellt när du just kommer ut på scenen och lägger dina fingrar på och klangen kommer ut och du har ju redan provat, testat förut. Gud, alltså. Men ändå den första 2-3 sekunder Gud. känns det som Helvete. var kommer det här ifrån? Och eftersom det de har skolat dig för, så du vet att första 3 sekunder eller 10 sekunder, jag vet inte, du ska bara gå på autopilot och sen kopplar du in. Sov över den. Så bara, okej. Ja, men det kan vara det en kanske är första så här meningen, också. precis. Första När det meningen kommer är ut att Det är mycket ångest i skapandet. Alltid ångest är bra, för att när man undervisar de yngre, spelar ingen roll vilken disciplin, är det skådespeleri eller är det dans eller vadå, skridskoåkning eller vad än, så berättar man för dem, alltså embrace. Du ska inte vara skrämd eller du ska inte skämmas för att du har ångest. Ångest är bra, det betyder att du har ansvar och att du vill prestera. Hade du samma känsla som om jag hemma spelar för mig själv, så det blir något det fel. går inte det. Då är något fel med dig. Man höjer sig. Så säg åt dig själv, tack och lov så vill jag visa mig på bästa sätt. Det blir som en hävarm. Ja. Man gör det bästa man kan. Ja, till och så med ska kanske- man liksom Precis, just greppa den. Omfamna. Njut av det, för det är en del av den där spänningen, den där adrenalin som bryter hos dig. Just det. Varför vi tycker om att vara på scenen, för att det här är också en liten high state. Eller Och sen hur? får du publiken som är... Och du får svar, trots att du inte tittar på dem, du sitter där, men du känner vibrationer, du känner alltså det där med publikutveckling. Det finns studierna och böckerna är skrivna om det. Och till exempel en grupp av forskare jobbade på det i Tyskland. Och de studerade vetenskapligt vad som händer när man sitter i en auditorium och lyssnar på klassisk musik. Ifrån sociala sidor, från kroppsligt, alltså fysiskt, fundamentalt på alla sätt. Intellektuellt, kognitivt, taktilt. Och så, vad är skillnaden mellan att sitta där eller att sitta hemma med hörlurar eller liksom någon stereo? Det är stor skillnad faktiskt. Ja. För att den som sitter bredvid dig, oavsett om det är någon som du känner eller inte känner, någon sorts energi, just det, strålas ibland är alla. Det är inte rockkonsert så att vi studsar, hoppar och skriker yeah. Men ändå, effekten är likadan. För att då när de är upphetsade eller tycker om det kommer att transportera, liksom sprids ut. Du fångar någonting av det. Och de som har varit på gammaldags sådana där evenemanger, typ teater, opera, ballett, klassisk konsert, upplever absolut samma sak som på rockkonsert. Alltså, när vi alla hoppar på slutet, yay! Vet du, och skriker och hojtar och slår med fötterna om golvet. Det är samma grej, absolut samma grej. Du kommer ut därifrån och går hem med samma intryck, samma adrenalin, samma känsla av att du har gjort någonting bra för dig själv. Ögonblickets konst kanske man... Ja, det är kollektiv entusiasmen. Det är alltså, Nu. nu. Att ni upplever samtidigt tillsammans någonting väldigt unikt. Performativ art. Ja, det stämmer. Ja.
Så att gå ut och köpa biljett har någon mening. Och det är vad Audience Development gör. Den alltså pekar på sådana grejer. Att det som är lite bortglömt nu. Och det finns många definitioner om vad är Audience Development. Det är inte samma som PR, inte samma som marknadsföring. För där betalar man till någon agent som är utanför stående att agera i ditt namn. Det är också förstås nyttigt, bra och nödvändigt. Men vad Audience Development gör är att du gör det själv i direkt kontakt med publiken. Alltså du som ska framföra för dem en dag. Du kommer ut till massorna eller liksom på någon ställe där folk samlas, till skolor, till kyrkan, till shoppingmall eller vad det är. Och kanske du till och med spelar för dem eller vad kallas de där plötsliga det finns en engelsk namn för det när du någonting går fel, eller? Nej, när du plötsligt framträder utan att någon vet att du är med. Samöverraskning. Improvisera? Nej, det finns en speciell ord för det. Nej. Kan du förklara? Du till exempel skickar en orkester att smyga in sig på någon torg. Och sen spela in den och alla sjunger eller spelar. Eller? Och de plötsligt tar ut sina instrumenter och en börjar de andra. Det är populärt nu. Liksom, wow, chock. Det är två ord. Jo, just det. Off någonting eller... Avkundssägare. Ja, vi kommer på det. Det är en av de saker som... Bra. Lite frågor eller någonting? Jag vet, men jag Så att jag säger att i 4 år har jag gjort det där. Samlat ungefär 70 eller mera människor som experter på alla områden inom klassisk musik och icke-klassisk musik och teater. Och liksom i teater och opera händer saker som är bra att berätta om så att andra kan kanske ta nytta av det. Och teoretiker, sociologer, främmande flashmobs. Precis. Jag hade det någonstans. Och vi har skapat ett nätverk. Då på varje konferens fanns det, den första var ju störst av alla. Då hade jag 4 paneler där folk pratade om många olika saker. Det fanns ungefär 10 diskussioner alltihop. Och när nästa år blev det pandemin, då hade jag online en konferens, bara 2 paneler. Och sen 2 år till hade alltid någon svensk involverad. Den sista var ju, jag hade 3 svenska gäster och gäster från USA, från Tyskland, från regionen förstås, mestadels från Serbien. Och jag måste säga att i Serbien, det där Audience Development har visat sig vara mycket framgångsrik och det fanns fantastiska exemplar på hur bra man kan göra det. Och det bästa är att det kostar nästan ingenting med Audience Development. För det gör du själv, du betalar ingen att göra det för dig. Och sen skapar det på lång sikt, inte succé vid en evenemang, utan det skapar troende publik som kommer åter, som efter det som du har visat vill följa dig gång på gång, eller till och med advokatisera för dig. Du lär dem hur och vilket ord du vill att de ska sprida. Just det, de marknadsför inte, de berättar fina saker om det och de smittar andra. Så att, och det finns så många myter om vad det händer med kulturpublik. Det påstås att vi tappar publik, ingen kommer, alltså ingen lyssnar på klassisk musik. Klassisk musik är klassisk teater, eller balett och opera. Opera var på gång att liksom, det försvinner. Ingen vill höra det, det är bara gamlingar som går. Det är faktiskt absolut inte sant. För att, vad vi inom Audience Development är liksom publikutveckling, vad vi gör är, vi satsar på scenkonst mestadels. Vi är intresserade om vem kommer ut och betalar biljett och kommer in i salen eller i auditorium. Men alla de där kulturformerna eller konstformerna
konsumeras fortfarande hemma i stor mängd. Så det är inte sant att barn inte tycker om Nej, klassisk musik, opera, teater. Det är absolut inte sant. Jag tittar på mina barn. De läser, skriver läxor, pluggar med klassisk musik lika mycket som med rock. Men skillnaden är att när du sitter hemma, då hör du inte hela paketen. Du lyssnar på små snittar alltså. Och sen läsnar du och går vidare till något annat. Men då är ni typ influencer på scenen, så ni influerar publiken så att de kommer tillbaka i princip. Det stämmer, det är mest direkt kontakt. Ja, men det här är, den där advokatiseringen är liksom diplomati. Till exempel, du vill... hos oss i Sverige, det är Göteborgs symfonikerna som är mycket duktiga. De har en hel apparat som faktiskt funkar mycket lik vår Belgrad filharmoni. Jag vet inte vem har börjat först, det är absolut inte viktigt, det är irrelevant nu. Men vad de gör är att liksom, de skickar 3 eller 4 medlemmar att spela på gatan eller att gå till någon nattklubb. Just det, att jobba och sen, på olika platser. Typ. Just det, alltså you misplaced. Det vill säga, du framför där det är oväntat att du ska dyka upp. Till exempel, samma som vi gjorde i covid-tiden. Folk gick ut på gatan, spelade för en kvarter, just det, sjöng på balkong, eller Nationalteatern, de hade föreställningar utanför. Och så berättade direktören på en av mina konferenser att till och med spårvagnen som skulle köra framför på gatan stannade på trafikljuset mycket längre än vad det skulle, eftersom arian var inte färdig. De ville inte avbryta. Det vill säga att vanligt folk som annars skulle aldrig tänka sig komma in inuti, de var intresserade, det var vackert. De stod där på torget och lyssnade. Så det kan man göra alltså i vanliga tider. Man kan propagera sin egen konst på många olika sätt. Och när det gäller att någon traditionell konstform är på gång att förfalla, det är absolut stereotyp och det är en dumhet som inte absolut står inte ut några tester. I 80- och 90-talet när audience development började agera, när den alltså byggdes upp som någon teori, som någon disciplin eller ska man säga stil, arbetsstil. Då var det engelsk kulturarbetare som började skriva om det och teoretisera, och så då fick den en status som en ska jag säga, företeelse inom kultur. Och då skrev en amerikansk journalist, för här och där kommer bombastiska artiklar. Nu är klassisk musik på gång att dö. Den alltså ut, ingen går och lyssnar på det. Och han skrev den längsta och starkaste tradition för klassisk musik, den försvinner inom sporadiskt. Varje 20 år så försvinner det för gott. På en gång. Så den alltså traditionellt försvinner. Men den gör det inte. Och den klarar sig. Opera har gjort fantastisk comeback genom att förändra sin format. Innehållet är fortfarande likadant, musiken är likadan som i alla tider, men nu jobbar de med mycket mer komplicerad scen, med mycket mer stiliserad kostym. Då har han involverat folk från andra yrken att satsa in mode, designer, jättehög, alltså välkända creators, modedesigner. Och vad vet jag, målare. På samma sätt som i början av 1900-talet Picasso ritade kulisser för, och sen jag vet inte vem skapade kostymer för Balett-Ryss. Så det finns sätt att återuppleva, alltid. Och det är kulturarv och vi är skyldiga att alltså om det har överlevt i flera hundra år, visst ska det överleva vidare. Ja, absolut. Hur? Jag tror att klassiker måste bära och sen får resten byggas på nästan. Tack Milice. Hoppas att jag har tendens att... Nej, det var jättefint. Sen, om ni är intresserade av det här,
Jag har en webbsajt och alla de bilderna från och Konserter texterna, till och med de här bukletterna som kom ut efter varje konferens. Jag kan inte dela ut dem, jag får inte, eftersom det var överenskommelse med de som skrev sina insatser där. De är forskarna som tar betalt för sitt arbete. Så det här är menat bara för oss som dokumentation. Men de finns i digital form och man kan komma in på min webbsajt orfeuspiano.se. Och där kan man se all innehåll som finns. Jättefina bilder och exempel på vad man gör, vilka strategier, vilka tekniker visades vara lyckade inom audience development. En gång till. Orfeus Piano. Orfeus Piano är ett ord och sen .com. Ja. PH eller F? Orpheus. Orfeuspiano.com. Vi går vidare. Vänta nu, SE kanske. Nu ska jag kolla. Eller PH. Jag vill gärna bjuda just det, vi har en liten paus vill vi ta, eller hur? Okej, men jag vill bjuda gärna en underbar kvinna för Stoltbyggarinnor som var med oss. Och sen att såna också säger några ord. Orfeuspiano.se, inte .com. Ja. Hoćemo li ili da pozovemo nju pa da onda napravimo pauzicu, Milane? A? Ajde, pauzica. Ajde, može.